Hallå! Jag håller på här och testar mitt program som simulerar ABC80-grafik. Jag ska visa från början här hur det funkar. Man startar det. Då ska vi tömma skärmen här. Det här sättet att tömma skärmen är rätt bra för att då då kör vi G4 här. Då ska jag klistra in programmet här. Det gick väldigt snabbt där. Det testar programmet här också i slutet. Rita upp de här fyrkanterna runt om varandra. Och invertera skärmen. Och sen här då så ska jag testa att det kan läsa av skärmen då. Skärmstorleken. Men det behöver jag inte kolla på nu. För det vet jag, det funkar. Den är 24 rader och 40 kolumner nu. Ja, sen kan jag tömma skärmen här. Skriva page. Sen kan jag köra det här sinusprogrammet. Jag ritar upp en sinuskurva då. Och då blinkar markören där och det gör den inte på vanlig ABC80. Men det går att stänga av markören. Men den kör en evig loop här så jag trycker Ctrl C. Sen kan då invertera här. Invertera grafiken. Okej, invertera en gång till. Ja, sen så kan vi se på det här programmet då. Och det finns på GitHub också. På min repository. Semigraphics heter det. Mobluse heter jag på GitHub. Då är vi här vid toppen då. Så att då är det här då för att den använder semigraphics. Det är att man använder tecken då för att simulera grafik. Så man byter ut tecknen då. Så det här tecknen är uppdelade i sex bitar då. Då är det 3 gånger 2 pixlar kan man säga i varje tecken. Och jag upptäckte det här typsnittet då. För jag letade efter typsnitt som liknar ABC80. Och det här liknar ganska mycket. Men inte exakt, det är sånt för text-tv, view-data. Och det var ungefär så ABC80 hade det också. Men då trodde jag inte det ingick de här speciella grafiktecknen. Men jag hittade dem för jag kollade igenom alla ungefär 65 000 Unicode-tecken och då hittade jag dem där. Ja, så att det här programmet då som jag har ju funktioner som heter set. clear. och dot. Det är från ABC80. Och de åstadkommer då här. Och det är ganska komplicerat här. Nu kommer vi in till ett demoprogram här som är från bruksanvisningen till ABC80. Som jag har översatt till Forth då. Jag har skrivit det här i Forth. Det är ett ganska obskyrt programspråk som inte är så välkänt. Men det är snabbt och används bland annat för att styra rymdstation eller sådana här rymdsonder som landar på andra planeter. Så finns det i Basic här också, programmet där. Och sen det här sinusprogrammet då. Det kan vi se på här. Det börjar där vid kolon och sen slutar det där vid semikolon. Sen skriver den här, det ser lite rörigt ut, den skriver compile efter varje rad. Det är för att man har matat in rad för rad här så kollar man att det är rätt varje rad. Och det är rätt bra för då kan man rulla tillbaka så kan man se vilka som borde gick snett någonstans. Men då använder jag flyttalsfunktionerna i Forth och då hade inte de gamla Fortharna. Däremot Jupyter Ace som är Forth-dator
från typ 81 eller något sånt, 82. Den hade flyttal. Ja, här det här fina mönstret då. Man kan ju prova så här. Det finns en funktion som dekompilerar vårt program. Det blir lite rörigt här. Jag tar page här för att tömma skärmen. Där ser vi programmet då. Det ser lite komplicerat ut när det är forth, men det är liksom en ganska ett-till-ett översättning. Det är det att forth är ett stackbaserat språk, så man har inte parentes och prioritet och sånt, utan man får själv tänka ut de matematiska uttrycken hur de ska räknas ut i detalj. Ja, vad har vi mer att säga här? Ja, det går säkert att optimera det här systemet. Vi tar det här sinus igen. Men de här plottfunktionerna går säkert att optimera lite grann så att det blir ännu snabbare. Nu inventerar jag skärmen här. Och sen finns det en funktion av för att refresha skärmen. Men man ritar om det igen. Så mycket snabbare. Så vi tar page här. Och refresh. Det går ganska snabbt. Jag tar in screen igen. Men det här systemet innebär att man kan göra om alla sina gamla AVSOT-program till Forth-program då. Och sen så kan man få dem att se exakt likadana ut. Det som inte finns här, det är ju ljudemuleringen. Att AVSOT hade en del ljudeffekter. Och det klarar inte det här systemet, utan det är bara grafiken som fungerar än så länge. Ja, det gick ju blixtsnabbt där. Ja. Tack för mig då. Hej då.